is that a shoot? Yeah. Det är så klart jag kan säga, det är lite soligt då. Ja. Jag trodde det var bara sånt som var jävla till honom. Ja. Det var bara för att jag var en kompis i en sån timme. Det är inte helt irriterande i många år. Så vi kan se att de är inte med det här. De har som civil. Ja, det är civil flys i och tjat. Ja. Lyst i Nord-Norge nå, eller er det mørkt der andre oppe? Nei. I Nord-Norge, oppe i Tromsø og videre oppe igjen. Ja, det er det sånn mørket i andre oppe? Ja, men jeg har noe ikke sukker. Ja, det er lyst til å være på dagen, midt på dagen. Ja. Det er godt å få nattemørke. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Nej, det var ju lite. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så många år sedan jag har varit här. Jag har inte så